ska vi prata lite med Elin idag. Du är ju min äldsta dotter som fyller 18 år nu i maj. Ja. Vilket känns jättekonstigt. Ja. För jag är ju bara 18, jag också. 25, ja. Precis. Jag är jätteglad att du ville ställa upp på en intervju också om, precis som Alvina, din lilla syster, om hur det är att växa upp med en sockerberoende mamma. Mm. Och som vi pratade om till här innan, det blir två helt olika perspektiv. För du var ju tre år när jag fick hjälp för mitt sockerberoende. Mm. Innan dess hade jag varit aktiv i mitt sockerberoende. Mm. Minns du någonting från att jag var aktiv i mitt sockerberoende? Nej. Jag vet att jag fick sådana här rån. Kexrån. Ja, precis. Du minns den här maten du fick äta innan jag gick in kom med till tillsammans. Ja, nej, men alltså, jag minns ju inte så mycket innan. Alltså, för mig är det ju som att det har alltid varit, men det har ändå inte alltid varit. Nej. Typ. Det blir inte som samma för Alvina, men det har jag ändå alltid varit på något sätt. Mm. Men minns du, för du nämnde någonting, alltså du tror att du minns när jag gick i behandling. Jag gick ju en 10 veckors behandling först. Eller först var jag borta, alltså bortresa en hel vecka. Mm. Eller ja, 5 dagar var det väl. Och sen gick jag på med behandling här i kommun. Och sen så en vecka till. Och sen gick jag på eftervård och så ett helt år efter. Liksom. Mm. Men, och då var ju farmor och mormor här och tog hand om hushållet och så här för att allting skulle funka med korna och allting. Mm. Men minns du någonting från den tiden liksom? För då var du ganska liten ändå. Mm. Jag kommer ihåg när du var i Hudiksvall, tror jag det var. Mm. Längre och jag bodde hos mamma och farfar. Mm. Jag var hemma här på eftermiddagen och sen går farmor hem till mig efter jobbet. Typ. Mm. Men det var ju också när jag gick min utbildning sen, för då var ju jag borta i... liksom, jag gjorde ju resor till Hudiksvall liksom. Mm. Då var det ju mycket hos farmor och farfar och så också. Ja. Mm. Men vad tycker du är den största liksom, alltså, tänker du på att jag är sockerberoende? Vad tycker du är den största skillnaden mellan mig och andra mammor eller föräldrar eller man ska säga? Alltså det är ju så här, när jag och David typ köper godis eller så där, så alltså det är liksom som när vi skulle äta tacos typ förra veckan, så ville ju jag ville ju nog gärna köpa med smak, typ most eller chili eller något sånt där. Mm. För att få lite mer smak eller sådär. Och så är det gott också, men så blev jag så här, nej jag köper inte det för mamma vill inte det. Mm. Eller så att man väljer mycket bort mycket för att du inte vill. Okej, okay, du väljer undan eller väljer bort viss mat. Du väljer att inte köpa hem viss mat för att du vet att jag inte tycker om det liksom. Ja. Mm. Så är det nog mest liksom. Mm. Men vad tänker du egentligen mot kompisar då? Eller så här, när du var yngre och tog hem kompisar och så. Hur tänkte du, var det någon skillnad då liksom? Tänkte alltså, jag på? Nej. Mycket på hushållet var det ju att kanske jag tänkte på att de kanske inte gillar maten. Mm, ja, kompisarna inte gillar maten. Ja. Mm, för att vi äter ju inte pasta eller så här. Nej. Och ofta inte ris heller. Nej. Förutom med pappa var maten. För det är ju mycket potatis och ibland det kanske biffarna är lite torra. Eller så för att det inte är gradig kanske. Mm. Eller om det är något annat. Alltså, jag kommer inte ihåg så mycket. Jag vet ju att lollåda ofta har en matlåda. Så att, det tänkte man inte på. Men det var ju väl mest för det. Annars lät min diet oftast. Mm. Och så. Men jag vet ju att när vi typ, jag tror det var så att när jag var på kalas så fick vi med sådana här hallonsorbi. Ja, ja, men så var det nog i perioder liksom. Alla tills ni inte ville längre liksom. Att jag försökt hålla ner eran sockerkonsumtion också. Ja. Men i och med att ni var så små och redan hade fått så mycket mat med liksom socker och snabba kolhydrater och så. Mm. Så var det inte lika enkelt som med Alvina, där jag bara kunde undvika och ge henne tills hon var 4 år liksom. Så. Ja, precis. Men jag vet att jag hade begränsning på att ni kanske, ja men ni får äta en smörgås liksom. Att ni hade begränsningar på sådana saker. Ja. Men vad har du, alltså vad tycker du har varit, är det något som har varit dåligt och är det något som har varit bra? Alltså är det något som du tycker har varit bra med det här också liksom? Alltså jag har ju lärt mig mycket som inte andra kan typ. Eller sådär.
Det är ju bra. Det är bra. Jag vet ju mycket, eller sådär. Och jag... ja. Alltså jag tycker nog att det mesta är positivt. Och att jag kanske vill leva så i framtiden. En annan gång. I ett annat liv. Nej, ja. Nej, men alltså kanske längre fram. Alltså, jag tror det är svårt i tonåren. Tror jag. Eller så. Jag tror det är svårt när jag bor själv. Det kanske blir skillnad när jag flyttar ihop med någon. Och när vi blir vuxnare liksom. Tror jag att det kan bli lättare att välja bort gluten typ. Mer gluten än vad man gör. I vardagen. Och byta ut det mot annat. Jag tänker nog så här att det kan vara lättare om man har grundburat ifrån när man är tonåring och vet att det här tål jag och det här tål jag inte. Liksom. För vi hade ju en period där du inte åt gluten för att du hade mycket eksem och så här som vi faktiskt läkte ut genom att göra en kostomläggning. Ja, det gjorde vi. Och jag tänker, alltså, men jag förstår vad du menar, för mycket av den kulturen som är idag med kompisar och så här, så är det ju mycket, alltså det kretsar mycket runt maten och det är mycket godis och dricka och sådana saker liksom. Så det är klart att när man har ett eget hushåll och bestämmer vad som kommer in i ens hem så är det ju på ett annat sätt liksom. Ja. Ända tills man får barn som åker och handlar själv. Ja, men också, alltså det, ja men som du sa, det är svårt med kulturen typ som är idag. Nu är vi på mig. men jag tror nog att förhoppningsvis i framtiden att jag kan välja bort och äta mer. Nu när jag bor själv och så tycker jag att det är svårt att veta vad man ska äta. Och tycker det är svårt att laga mat och sånt där till bara en person. Jag vill ju inte äta samma hela veckan heller. Nej. Eller så. Så att det tycker jag nog är väldigt svårt. Men jag tänker att när man blir flera så kanske det är lättare att tillaga med bättre måltider och kanske inte bara pasta och korv, kött och lördor. Nej, det blir på ett annat sätt naturligtvis att laga mat till ett stort hushåll jämfört med bara ensam. Det är så när man är bara en så har man också möjligheten att välja på ett annat sätt vad man handlar och så här. Något som jag brukar prata om när jag är ute och föreläser så här, det är ju din kommentar så här, jag vet att du är riktigt trött på mig så här, så kan du komma ner så här, mamma jag har så ont i mitt ben, men det är inte näringsbrist liksom. Att du kan bli trött på det också liksom, och höra att det är bara men det hör till maten, du måste lägga om kosten så här, att det känns som att det kan bli lite jobbigt, lite tröttsamt också liksom, att jag kanske inte har tagit så bra hand om det. Jo, det har jag väl. Men det har ju varit min förhoppning också, tänker jag, just det här med kunskap. Att jag har ju gett er så mycket kunskap jag har kunnat. Och så tänker jag att vill ni ha den när ni blir äldre så har ni det ju med er liksom. Ja, precis. Men jag tänkte ju på det senaste dagen när jag var på apoteket där och skulle köpa munskölj med tonsillerna. Och så tittade jag på det och bara, hon tror det här är näringsbrist. Hon tror det här är näringsbrist. Det är det säkert också, men... Ja, men det behöver inte vara näringsbrist, men det kan ju vara obalanser som gör det liksom, på olika sätt. Men det har ju du, där jag liksom bestämmer för att ni har ju era egna resor. Du får ju se skillnaden om du gör en kostomläggning. Liksom. Mm. Men jag tänker på det här med att ha en mamma som är beroende. Så. Alltså, känner du dig orolig för mig? Liksom just med, för du sa förut att du vet att... Alltså, du vet att jag inte tycker om att ni köper hem viss mat och så här liksom. Ja. Men jag tänker, är du rädd för min reaktion eller är du rädd för att jag ska ta återfall liksom? Nej, alltså jag är inte rädd för din skull längre. Nej. Eller så där, jag vet ju att nu när du har kommit så pass långt, det är väl 14 år. 15. Nej, 14. Ja, 14. Jo, men nu när du har kommit så här långt, Då så litar jag mer på dig. Alltså där. Mm. Att jag vet att. Okej, men lägg den här godispåsen här uppe. För att ingen ska ta den. Så kommer inte mamma ta den.
Eller vem vet? Precis, you never know. Nej, men när jag var yngre så var jag mycket rädd för det. Så jag gjorde upp en plan liksom, att okej, får man med återfall, då tar jag allt jag hittar, slänger ut i görslingen och så ringer jag bit. Ja, precis. Det är liksom det. Mm. Det är liksom det jag gör. Det borde inte du veta egentligen. Det borde ha på mig själv. Men det som är viktigt, tänker jag, att veta för dig och som liksom, ja, men för familjen, men det vet ni väl egentligen, att egentligen kan ni ju inte göra mer än att, ja, men typ ringa till någon kompis i tillfriskande för min del. Liksom. Mm. Att det är jag som har ansvar för mitt beroende. Jag, sen är det vissa saker som jag måste göra. Liksom, alltså, gå på möten, planera maten, ha min morgonstund och mina kvällsrutiner och sådär. Mm. Liksom. Och det har väl kanske inte alla förändrat. Men jag tänker de små sakerna gör att jag står stabilt ändå en dag. Eller ja, mer stabilt vissa dagar och mindre stabilt andra dagar. Ja, och sen är det väl det där med när man köper hem mat. Alltså kommer man hem. Så när jag var på och handla och vi köpte med en chipspåse typ, fast själva. Mm. Då blir man lite så här, kanske inte ska visa den så mycket. För att beroende på vilket humör du är på så är det så här. Och så håller någon annan typ och så bara, jag vet vad man vet. Ja, men jag menar, du kan ju läsa mig som jag läser dig. Typ. Ja. Och det är klart att jag reagerar, jag tycker det är jobbigt, men det är utifrån att jag är rädd om er liksom. Mm. Ja, men det vet jag ju också. Mm. Men jag vet ju att på typ högstadiet var det mycket, mycket godis och så. Men jag anser att det har minskat själv, alltså på mig. Sen när jag började gymnasiet, även om jag bodde själv liksom. Så. Men nu det senaste året tycker jag ändå att jag skärpt mig. Ja. Och så att det oftast blir på helgerna. Men ibland kanske nötter då. Som idag köpte vi nötter. Men, och så. Mm. Men det är mer för att man ska orka med lektionerna. Typ, och plugga. Mm. Få upp blodsockret innan man ska gå och äta. Typ. Mm. Man kan ju göra det på bättre sätt också. Det vet jag. Ja, men det är ju som jag säger, ni får ju ha era egna resor, men för mig har det ju varit viktigt också, för när man pratar om tillfrisknande så är ju maten egentligen bara 10%, så det som har varit viktigt för mig och som jag vill ha fokus på också är ju våra relationer, eller våran relation, så att jag har känt att vi kan prata om saker och ting, för det är ju inte, alltså vi har ju inte suttit och pratat om sockerberoende så som vi gör nu, utan det har bara funnits, tänker jag, ja, i vårat liv hela tiden. Så. Ja, jo, absolut. Men att det har varit viktigt för mig att du ska få uttrycka dina känslor, att jag hjälper dig att sätta ord på dem och liksom sådana saker. Det har jag nog också haft liksom fokus på ett annat sätt än vad jag hade när ni var små. Mm. Ja. Men nu har ni ju känt mig längre i tillfriskande. Sen har jag utvecklats också under åren. Liksom. Det som inte var okej när ni var små kan jag känna är okej nu. Och det märkte också i skillnad på hur jag behandlar i er äldre syskon jämfört med minsta tjejen, att det kan också ha med min utveckling att göra liksom, att det blir på olika sätt. Ja. Sen har det varit på förresten, alltså nu de senaste åren när du har suttit i möte typ så här, på kvällarna har det blivit så här, vart mamma? Nej. Tror du möte? Vad ska jag göra? Mm. det kan vara påfrestande på ett sätt, men det är också, jag tror det, jag tycker det är jobbigast på typ helger när jag kommer hem. Mm. Eller så om du ska sitta i möte, men jag vet ju att det är för din skull, även om jag inte känner så just då. Nej. Då blir jag sur. ja, sitta här. Ja, precis. Men det är ju också något som jag har fått jobba med och ta mig den tiden. För att jag vet att om jag inte gör det så har ni ingen, varken bra eller dålig mamma sen liksom. Nej. Så det, ja, det är många bitar med det här. Ja. Men idag känner du dig inte orolig eller så, utan du känner att du har koll på läget, eller har du en backup-plan? Ja, jag har en backup-plan. Men jag är inte orolig. Nej. Det är liksom, you do you. Men sen, jag kan tänka också att jag tror att ni märkte ganska tidigt att det gjorde skillnad. För förutom det här med när du säger liksom att det är inte näringsbrist, så vet jag ju att du sa ju också till mig när du var liten. När du såg att jag var upprörd vid något tillfälle så, här, så sa jag åt mig, mamma, gå och ring till någon. Mm. Så då märkte ju du att mitt jobb med
med tillfriskande, ringa till någon eller ringa in på möten och så här, det gjorde ju att jag mådde bättre liksom. Mm. Så det... Ja, eller så här, gå och ät. Gå och ät, ja precis. Ät något. Ja. Mm. Så att jag vet ju det. Mm. Känns inte som att du har tagit så jättemycket skada av att ha en sockerberoende mamma? Nej. Nej, det tycker jag inte. Du får gå i terapi när du blir. Ja, precis. Hej, heter Elin. Hej, Elin. Min mamma är sockerberoende. Ja, precis. Det finns möten för sådana som är anhöriga. Jag vet, men det är lugnt. Men jag har ju lärt mig mycket. Eller sådär. Och jag har ju med mig mycket också. Mm. Att jag vet. Jag vet. Om jag... För mina själ och naglar typ ska jag ta kosttillskott och stärka håret och sånt där. Mm. Det vet jag ju. Mm. Och jag vet att du oftast har de kosttillskotten. Och jag försöker ju ibland. Mm. Men så glömmer jag dem hemma när jag åker till Forshaga och så blir det såhär. Ja. Mm. Fast jag håller ju i alla fall typ 2 veckor. Ja, precis. Det är bättre än inget alls. Mm. Mm. Tack så mycket för att jag fick intervjua dig lite. Tack själv.